Medicin. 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 Excitera. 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 Tur. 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 Olja. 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 Klaga. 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 Grov. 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 Olycka. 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 Få. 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 Maj. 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 Cirkus. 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 Medicin. Medicin. Excitera. Excitera. Tur. Tur. Olja. Olja. Klaga. Klaga. Grov. Grov. Olycka. Olycka. Få. Få. Maj. Maj. Cirkus. Cirkus. Ärliga. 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 Fortsätta. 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 Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Dött. Dött. Dött.
Dött. Sopa. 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 Solig. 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 Önskan. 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 Föra. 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 Ögonblick. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Ärliga. Ärliga. Fortsätta. Fortsätta. Lägga märke till. Lägga märke till. Dött. Dött. Sopa. Sopa. Solig. Solig. Önskan. Önskan. Föra. Föra. Ögonblick. Ögonblick. Skaffa sig. Skaffa sig. Steg. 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 Högt. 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 Tillsammans. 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 Någonsin. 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 Ambulans. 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 Hata. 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 Förmån. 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 Jord. Jord.
Jord. Jord. Krona. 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 Sjö. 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 Steg. Steg. Högt. Högt. Tillsammans. Tillsammans. Någonsin. Någonsin. Ambulans. Ambulans. Hata. Hata. Förmån. Förmån. Jord. Jord. Krona. Krona. Sjö. Sjö. Ö. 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 Marknadsföra. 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 Något. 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 Gåva. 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 Näsduk. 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 Olika. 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 Garderob. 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 Gone. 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 Funde. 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 Huvudstaden. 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 Ö. Ö. Marknadsföra. Marknadsföra. Något.
Något. Gåva. Gåva. Näsduk. Näsduk. Olika. Olika. Garderob. Garderob. Garn. Garn. Sjunde. Sjunde. Huvudstaden. Huvudstaden. Hylla. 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 Skapa. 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 Några. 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 Betyda. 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 Åttonde. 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 Sova. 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 Vägra. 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 Tillförsel. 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 Schack. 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 Fortfarande. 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 Hylla. Hylla. Skapa. Skapa. Några. Några. Betyda. Betyda. Åttonde. Åttonde. Sova. Sova. Vägra. Vägra. Tillförsel. Tillförsel. Schack. Schack. Fortfarande. Fortfarande.
Driva. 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 Verklig. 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 Omfattande. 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 Se. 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 Lyssna. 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 För. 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 Liv. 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 Kapten. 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 Tallrik. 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 Spricka. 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 Riva. Riva. Verklig. Verklig. Omfattande. Omfattande. Se. Se. Lyssna. Lyssna. För. För. Liv. Liv. Kapten. Kapten. Tallrik. Tallrik. Spricka. Spricka. Gräs. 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 Vandring. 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 Om. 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 Sådan. Sådan. Sådan.
Sådan. Återställa. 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 Snart. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ingenting. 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 Bland. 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 Blod. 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 Gräs. Gräs. Vandring. Vandring. Om. Om. Sådan. Sådan. Återställa. Återställa. Snart. Snart. Ha på sig. Ha på sig. Ingenting. Ingenting. Bland. Bland. Blod. Blod. Ung. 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 Höja. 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 Arbete. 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 Repa. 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 Berättelse. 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 Skillnad. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Ingen. Ingen.
Ingen. Ingen. Försiktig. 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 Damm. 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 Ung. Ung. Höja. Höja. Arbete. Arbete. Repa. Repa. Berättelse. Berättelse. Skillnad. Skillnad. Känna till. Känna till. Ingen. Ingen. Försiktig. Försiktig. Damm. Damm. Elfte. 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 Elev. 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 Teater. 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 Annan. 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 Spridning. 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 Komisk. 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 Choklad. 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 Kontanter. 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 Samla. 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 Argumentera. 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 Elfte. Elfte. Elev. Elev. Teater.
teater, annan, annan, spridning, spridning, komisk, komisk. Choklad. Choklad. Kontanter. Kontanter. Samla. Samla. Argumentera. Argumentera. Spendera. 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 Varje. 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 Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Både. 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 Tung. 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 Dra. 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 Linje. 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 Arg. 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 Kvalitet. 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 Spendera. Spendera. Varje. Varje. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Både. Både. Tung. Tung. Dra. Dra. Linje. Linje. Arg. Arg. Kvalitet. Kvalitet.
Fröken. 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 Korkad. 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 Inuti. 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 Förvirra. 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 Publik. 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 Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Metall. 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 Dubbelt. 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 Tryck. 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 Sätt. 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 Fröken. Fröken. Korkad. Korkad. Inuti. Inuti. Förvirra. Förvirra. Publik. Publik. Ansluta sig. Ansluta sig. Metall. Metall. Dubbelt. Dubbelt. Tryck. Tryck. Sätt. Sätt. Äventyr. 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 Postkontor. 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 Burk. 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 Universitet. Universitet. Universitet.
Universitet. Konstig. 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 Blyg. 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 Vaken. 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 Fält. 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 Matvaror. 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 Välja. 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 Äventyr. Äventyr. Postkontor. Postkontor. Burk. Burk. Universitet. Universitet. Konstig. Konstig. Blyg. Blyg. Vaken. Vaken. Fält. Fält. Matvaror. Matvaror. Välja. Välja. Vänlig. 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 Respekt. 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 Form. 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 Dåtid. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ytterligare. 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 Säk. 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 Rädsla. Rädsla.
Rädsla. Rädsla. Pubert. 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 Smak. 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 Vänlig. Vänlig. Respekt. Respekt. Form. Form. Dåtid. Dåtid. Ha sönder. Ha sönder. Ytterligare. Ytterligare. Säk. Säk. Rädsla. Rädsla. Pubert. Pubert. Smak. Smak. Tur. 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 Privat. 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 Kinesisk. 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 Lopp. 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 Vår. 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 Granne. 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 Lära. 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 Förlåta. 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 Tror. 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 Kust. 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 Tur. Tur. Privat. Privat. Kinesisk.
Kinesisk. Lopp. Lopp. Vår. Vår. Granne. Granne. Lära. Lära. Förlåta. Förlåta. Tror. Tror. Kust. Kust. Skala. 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 Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Nervös. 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 Utan. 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 Sylt. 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 Innehålla. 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 Utanför. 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 I alla fall. I alla fall. I alla fall. I alla fall. Som. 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 Reparera. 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 Skala. Skala. Bortsett från. Bortsett från. Nervös. Nervös. Utan. Utan. Sylt. Sylt. Innehålla. Innehålla. Utanför. Utanför. I alla fall. I alla fall. Som. Som. Reparera. Reparera.
Behöver. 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 Generad. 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 Ganska. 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 Skylt. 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 Reste sig. Reste sig. Reste sig. Reste sig. Kattunge. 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 Försäljning. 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 Potatis. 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 Mirakel. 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 Vård. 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 Behöver. Behöver. Generad. Generad. Ganska. Ganska. Skylt. Skylt. Reste sig. Reste sig. Kattunge. Kattunge. Försäljning. Försäljning. Potatis. Potatis. Mirakel. Mirakel. Vård. Vård. Uttrycka. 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 Stå. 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 Ge. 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 Ljuv. Ljuv. Ljuv.
ljuv så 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 lägga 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 någonstans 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 grotta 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 växa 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 gifta sig gifta sig gifta sig gifta sig uttrycka uttrycka stå stå ge ge ljuv ljuv så så lägga lägga någonstans någonstans grotta grotta växa växa gifta sig hoppa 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 blåsa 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 snabbt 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 kort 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 förstå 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 utsökt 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 högljudd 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 kopia kopia
Kopia. Kopia. Skall. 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 Egen. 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 Hoppa. Hoppa. Blåsa. Blåsa. Snabbt. Snabbt. Kort. Kort. Förstå. Förstå. Utsökt. Utsökt. Högljudd. Högljudd. Kopia. Kopia. Skall. Skall. Egen. Egen. Spindel. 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 Storlek. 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 Insekt. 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 Kram. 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 Huvudvärk. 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 Varg. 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 Bild. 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 Övergångsställe. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Strand. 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 Spindel. Spindel. Storlek. Storlek. Insekt.
Insekt. Kram. Kram. Huvudvärk. Huvudvärk. Varg. Varg. Bild. Bild. Övergångsställe. Övergångsställe. Ha kvar. Ha kvar. Strand. Strand. Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Ljus. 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 Bakom. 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 Rusa. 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 Spela in. Spela in. Spela in. Spela in. Basketboll. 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 Populär. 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 Bygga. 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 Hantera. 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 Under. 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 Glömma bort. Glömma bort. Ljus. Ljus. Bakom. Bakom. Rusa. Rusa. Spela in. Spela in. Basketboll. Basketboll. Populär. Populär. Bygga. Bygga. Hantera. Hantera. Under. Under.
Nämna. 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 Om inte att göra. Om inte att göra. Om inte att göra. Om inte att göra. Farlig. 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 Tjäna. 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 Ofta. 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 Vilja. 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 Ämne. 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 Bli. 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 En gång. En gång. En gång. En gång. Nämna. Nämna. Om inte att göra. Om inte att göra. Farlig. Farlig. Tjäna. Tjäna. Trött. Trött. Ofta. Ofta. Vilja. Vilja. Ämne. Ämne. Bli. Bli. En gång. En gång. Bekväm. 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 Ingång. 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 Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Mörk. Mörk. Mörk.
mörk, dölj, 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 aldrig, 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 aldrig. Tro. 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 Rörelse. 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 Ignorera. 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 Badrum. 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 Bekväm. Bekväm. Ingång. Ingång. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Mörk. Mörk. Dölj. Dölj. Aldrig. Aldrig. Tro. Tro. Rörelse. Rörelse. Ignorera. Ignorera. Badrum. Badrum. Fruktansvärd. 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 Dikt. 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 Feber. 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 Pengar. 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 Par. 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 Därför att. Därför att. Därför att. Därför att. Förvänta. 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 Svänga. Svänga.
Svänga. Svänga. Skjuta. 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 Tå. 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 Fruktansvärd. Fruktansvärd. Dikt. Dikt. Feber. Feber. Pengar. Pengar. Par. Par. Därför att. Därför att. Förvänta. Förvänta. Svänga. Svänga. Skjuta. Skjuta. Tå. Tå. Fylla. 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 Dubbel. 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 By. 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 En. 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 Mellan. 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 Uppskatta. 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 Klart. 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 Traditionell. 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 Tabell. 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 Mot. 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 Fylla. Fylla. Dubbel. Dubbel. By.
by en mellan uppskatta klart traditionell tabell mot hårkan vanligtvis också schema palats först film rymden öva hitta hårkan vanligtvis också schema palats först film rymden öva hitta
Problem. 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 Motsatt. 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 Golv. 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 Undra. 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 Klot. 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 Semester. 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 Skatt. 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 Fyra. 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 Strejk. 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 Sjätte. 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 Problem. Problem. Motsatt. Motsatt. Golv. Golv. Undra. Undra. Klot. Klot. Semester. Semester. Skatt. Skatt. Fyra. Fyra. Strejk. Strejk. Sjätte. Sjätte. Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Mest. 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 Förklara. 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 Känd. Känd. Känd.
känd tidigt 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 dela med sig dela med sig dela med sig dela med sig rik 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 spara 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 paraply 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 hålla med hålla med hålla med hålla med vem som helst vem som helst mest mest förklara förklara känd känd tidigt tidigt dela med sig rik rik spara spara paraply paraply hålla med hålla med ont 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 annorlunda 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 dålig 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 viktig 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 djungel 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 mening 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 företag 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 bit bit
Bit. Bit. Tandverk. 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 Bredvid. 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 Ont. Ont. Annorlunda. Annorlunda. Dålig. Dålig. Viktig. Viktig. Djungel. Djungel. Mening. Mening. Företag. Företag. Bit. Bit. Tandverk. Tandverk. Bredvid. Bredvid. Redan. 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 Oförskämd. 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 Klass. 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 Sur. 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 Säga. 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 Hammare. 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 Kommer. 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 Fel. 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 Runt. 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 Pris. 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 Redan. Redan. Oförskämd. Oförskämd. Klass.
klass, sur, sur, säga, säga, hammare, hammare. Kommer. Kommer. Fel. Fel. Runt. Runt. Pris. Pris. Fjärde. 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 Halv. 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 Delta i. Delta i. Delta i. Delta i. Hosta. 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 Högskola. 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 Blockera. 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 Vetenskap. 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 Fred. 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 Unge. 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 Införa. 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 Fjärde. Fjärde. Halv. Halv. Delta i. Delta i. Hosta. Hosta. Högskola. Högskola. Blockera. Blockera. Vetenskap. Vetenskap. Fred. Fred. Unge. Unge. Införa. Införa.
ensam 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 endast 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 kära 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 flera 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 skulle kunna skulle kunna skulle kunna skulle kunna tal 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 passera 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 tandkräm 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 offentlig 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 cirkel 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 ensam ensam endast endast kära kära flera flera skulle kunna tal tal passera passera tandkräm tandkräm offentlig offentlig cirkel cirkel slips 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 bita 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 V V V V fixera fixera fixera
Fixera. Makt. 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 Bubbla. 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 Detta. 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 Vägg. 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 Favorit. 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 Examen. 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 Slips. Slips. Bita. Bita. V. V. Fixera. Fixera. Makt. Makt. Bubbla. Bubbla. Detta. Detta. Vägg. Vägg. Favorit. Favorit. Examen. Examen. Dagligen. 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 Packa. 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 Lyckönskan. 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 Värdefulla. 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 Tyst. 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 Eftersom. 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 Stiga på. Stiga på. Stiga på. Stiga på. Skrika. Skrika.
Skrika. Skrika. Sinne. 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 Orsak. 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 Dagligen. Dagligen. Packa. Packa. Lyckönskan. Lyckönskan. Värdefulla. Värdefulla. Tyst. Tyst. Eftersom. Eftersom. Stiga på. Stiga på. Skrika. Skrika. Sinne. Sinne. Orsak. Orsak. Tillåta. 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 Skynda. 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 Jobb. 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 Ovan. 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 Begränsa. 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 Stad. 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 Spika. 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 Flitig. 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 Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Galen. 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 Tillåta. Tillåta. Skynda. Skynda. Jobb.
Jobb. Ovan. Ovan. Begränsa. Begränsa. Stad. Stad. Spika. Spika. Flitig. Flitig. Tecknad serie. Tecknad serie. Galen. Galen. Perfekt. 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 Här. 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 Lugna. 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 Krypa. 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 Fasten. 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 Vad. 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 Duktig. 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 Århundrade. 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 Magont. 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 Jordnöt. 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 Perfekt. Perfekt. Här. Här. Lugna. Lugna. Krypa. Krypa. Fasten. Fasten. Vad. Vad. Duktig. Duktig. Århundrade. Århundrade. Magont. Magont. Jordnöt. Jordnöt.
Fly. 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 Billig. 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 Varför? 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 Utländsk. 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 Salt. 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 Föredra. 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 Tidning. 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 Handla om. Handla om. Handla om. Handla om. Skörda. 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 Segla. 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 Fly. Fly. Billig. Billig. Varför? Varför? Utländsk. Utländsk. Salt. Salt. Föredra. Föredra. Tidning. Tidning. Handla om. Handla om. Skörda. Skörda. Segla. Segla. Genom. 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 Bra. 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 Datum. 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 Trubbig. Trubbig. Trubbig.
Trubbig. Önskar. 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 Dinosaurie. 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 Sitta. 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 Helikopter. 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 Vänta. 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 Massa. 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 Genom. Genom. Bra. Bra. Datum. Datum. Trubbig. Trubbig. Önskar. Önskar. Dinosaurie. Dinosaurie. Sitta. Sitta. Helikopter. Helikopter. Vänta. Vänta. Massa. Massa. Vissa. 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 Låta. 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 Slät. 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 Trevlig. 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 Svår. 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 Historia. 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 Maskin. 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 Hungrig. Hungrig.
Hungrig. Hungrig. Dela upp. Dela upp. Dela upp. Dela upp. Verka. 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 Vissa. Vissa. Låta. Låta. Slät. Slät. Trevlig. Trevlig. Svår. Svår. Historia. Historia. Maskin. Maskin. Hungrig. Hungrig. Dela upp. Dela upp. Verka. Verka. Språk. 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 Rädd. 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 Korrekt. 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 Mål. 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 Klättra. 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 Sten. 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 Mitten. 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 Bättre. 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 Kök. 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 Tunga. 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 Språk. Språk. Rädd. Rädd. Korrekt.
korrekt mål mål klättra klättra sten sten mitten mitten bättre bättre kök kök tunga tunga himmel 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 klocka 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 upprörd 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 mycket liten mycket liten mycket liten mycket liten snälla du snälla du snälla du snälla du marsch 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 vars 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 förtroende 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 nysa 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 dator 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 himmel himmel klocka klocka upprörd upprörd mycket liten snälla du, marsch, marsch, vars, vars, förtroende, förtroende. Nysa. Nysa. Dator. Dator.
Ordbok. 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 Bad. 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 Slott. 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 Glans. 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 Läsa. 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 Fjärdedel. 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 Mäta. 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 Måste. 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 Låt. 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 Låna. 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 Ordbok. Ordbok. Bad. Bad. Slott. Slott. Glans. Glans. Läsa. Läsa. Fjärdedel. Fjärdedel. Mäta. Mäta. Måste. Måste. Låt. Låt. Låna. Låna. Resa. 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 Antingen. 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 Höra. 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 Mod. Mod. Mod.
Mod. Lim. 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 Ingenjör. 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 Utbyta. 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 Räkna. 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 Kasta. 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 Tillhöra. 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 Resa. Resa. Antingen. Antingen. Höra. Höra. Mod. Mod. Lim. Lim. Ingenjör. Ingenjör. Utbyta. Utbyta. Räkna. Räkna. Kasta. Kasta. Tillhöra. Tillhöra. Yr. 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 Allmän. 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 Sjukhus. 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 Följ. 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 Bära. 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 Stånd. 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 Flytta. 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 Tillräckligt. Tillräckligt.
Tillräckligt. Tillräckligt. Andra. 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 Dessa. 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 Yr. Yr. Allmän. Allmän. Sjukhus. Sjukhus. Följ. Följ. Bära. Bära. Stånd. Stånd. Flytta. Flytta. Tillräckligt. Tillräckligt. Andra. Andra. Dessa. Dessa. Intressant. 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 Även. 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 Tjuv. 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 Smärta. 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 Gym. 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 Vana. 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 Läsa. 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 Typ. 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 Tråkig. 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 Användbar. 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 Intressant. Intressant. Även. Även. Tjuv.
Tjuv. Smärta. Smärta. Gym. Gym. Vana. Vana. Läsa. Läsa. Typ. Typ. Tråkig. Tråkig. Användbar. Användbar.